Kan vi titta lite på det här med lösningar och blandningar och vad som menas med det. Här har jag ett glas med vatten och grus. Och då kan vi säga att det här var ju bra att blanda. Det är en blandning av vatten och grus. Men hur mycket jag än rör i det här så kommer jag aldrig kunna få det här att lösa sig. Jag kan aldrig få de här stenarna att de löser sig ur vatten. Och då frågar man menas med en lösning. Ja, vi kan väl ta ett ämne då som löser sig i vatten. Och det är ju salt. Om jag häller i salt i vattnet. Så ser det här. Det ser ut efter ett tag som att saltet helt enkelt försvinner. Men det är det att de partiklar som saltet består av, de blandar sig så huller och buller med vattenmolekylerna. Så till slut kan vi inte se vad som är vatten och vad som är salt. Och det vi har fått då är en blandning som alltså är en lösning. När man inte kan se skillnad på vad som är vad. Hur vet vi att saltet inte har försvunnit då? Och det är väldigt lätt. Så kan man ta en droppe av den här saltlösningen och smaka på den. Då känner man att de där saltpartiklarna, de finns överallt i det här vattnet. Kan det här vara? Jo, det är ju en PET-flaska med olja och vatten. Och då ska vi se om vi kan lösa den här oljan i vattnet. Jag försöker blanda den här och det ser väldigt lovande ut, eller hur? Men det är faktiskt så att det här är inte en lösning, utan det här är istället en, något som man kallar för en emulsion. De har inte löst varandra, utan det är pyttesmå oljedroppar som är blandade här med vattnet. Det finns många ämnen i vår omgivning som är emulsioner, till exempel många målarfärger och så. Jag ska ställa den här borta så kommer ni se hur det sakta, ja, det syns ju tydligt redan att det här vattnet är för sig och oljan är för sig, så de löste sig inte i varandra. Ett vackert sätt om man vill titta på lösningar, det är om man tar en droppe karamellfärg så här och släpper ner i en vägare med vatten. Titta riktigt noga på det här och se vad som händer. Sakta så sprids det här ut mer och mer i vatten. Vattenmolekylerna rör sig och sprider ut de här karamellfärgsmolekylerna. Jag kan säga, låt det här stå riktigt länge. Så kommer det till slut vara så att vi inte längre kan se vad som är karamellfärg och vad som är vatten. Utan vi kommer ha en röd lösning. Jag pausar lite. Det har gått 3 minuter och jag har inte rört det här. Men vi ser att sakta så sprids färgen ut mer och mer. Kort paus igen. Det har gått 3 minuter till. Ser ut sådär. Då vi paus igen. 3 minuter till har gått. Paus igen. Och till slut, när jag har väntat 20 minuter, så ser vi en perfekt lösning. Vi kan inte se skillnad på vad som är karamellfärg och vad som är vatten. Klart slut.